mitten på 70-talet fanns det rockband i Piteå som spelade trumman. Det är kontraband. Vi fick en recension i Umeå. Parollpop med blodigt ljud. Och det var väl det. Men sen skulle vi spela i Badhusparken. Trummisen var borta och då är det svårt att spela rock. Så vi skrev lite nya låtar och så spelar vi Tomelin på ner och så spelar vi andra låtar och bland en låt och sen Korven och Smålaveri. Skötte så bara tjuret. Om den annars till vart man ledig så är det konstigt, man var Öskeföre. Och sen ville vi ett band som hette Öskeföre och vi skulle bära tunga förstärkare och grejer. Och det, alltså, det var 77 och sen dess har vi funnits. Även om vi vilar några år. Och vi ska börja med låtar som, vi ska spela ikväll lite låtar som vi vet att ni gillar, lite låtar som ni själva tycker är bra och som vi kanske gör bättre idag tycker vi, men vi gjorde det förr när vi gjorde det. Jag vill inte blanda en kompott. Och vi ska börja med en låt som på något sätt är en slags deklaration om vad vi har stått för i alla år.